First game. Det var den Roskov to serve. Egentligen den enda svenska floppen under den här säsongen. Och att det blir något mer, det utesluter jag. One love. Kan man flytta på Roskov än en gång och hålla bordet, så är det rätt taktik. Förr gick ju ballen gärna 2, 3, 5, 10, 12 steg bakåt i Hagen. Han ville ju ballongplocka, han ville ju vinna de där långa duellerna. Han var ju en publiklirare. Men de senaste säsongerna så lämnar Wallner bara i nödfall bordet. Han står kvar. Han har blivit betydligt mycket bättre idag. 1-4, Wallner to serve. Första serven lurar oss Kopp. Vi såg ju exempel på det i dubbelspelet, och det ska vara ännu lättare nu att lura Roskov två gånger i rad dessutom. 3-4. Io är en av världens 2-3 absolut bästa serve-specialister. 4-4. Och tala om det här publikfrieriet som Wallner har glatt oss med i ett par decennier. Det finns ju lägen i en vanlig elitseriematch i Kalmar till exempel. Kameran är på. Och det kommer en bra boll och Wallner går och hämtar bollen efter att ha vunnit en sån där underbar duell, och så säger han: det där duger väl, det där kommer väl med i tv ikväll. Men den där kan... Det var den egentligen enda svenska floppen under den här säsongen. Och att det blir något mer, det utesluter jag. One love. Kan man flytta på Roskov än en gång och hålla bordet, så är det rätt taktik. Förr gick ju ballen gärna 2, 3, 5, 10, 12 steg bakåt i Hagen. Han ville ju ballongplocka, han ville ju vinna de där långa duellerna. Han var ju en publiklirare. Men de senaste säsongerna så lämnar Wallner bara i nödfall bordet. Han står kvar. Han har blivit betydligt mycket bättre idag. 1-4, Wallner to serve. Första serven lurar oss Kopp. Vi såg ju exempel på det i dubbelspelet, och det ska vara ännu lättare nu att lura oss Kopp två gånger i rad dessutom. 3-4. Io är en av världens 2-3 absolut bästa serve-specialister. 4-4. Och tala om det här publikfrieriet som Wallner har glatt oss med i ett par decennier. Det finns ju lägen i en vanlig elitseriematch i Kalmar till exempel. Kameran är på. Och det kommer en bra boll och Wallner går och hämtar bollen efter att ha vunnit en sån där underbar duell, och så säger han: det där duger väl, det där kommer väl med i tv ikväll. Men den där kantbollen ska han inte ha, det tog för långt ner. Han är oerhört medveten om Roskov to serve. Vad sådana där bolldueller betyder för en tv-publik. Jag tror ju inte, även om svenskarna nu egentligen är motståndare till den här större bollen, 40 mm bollen som ska införas efter OS, jag tror ju inte att det kommer att vara en nackdel, vare sig för Wallner eller Persson. Jag tror att vi kommer att få se lite längre bolldueller. Jag tror att svenskarna kommer att anpassa sig till den större bollen och hantera den med samma skicklighet som den här 2 mm mindre bollen. 9-4. Och tysk start, 9-4, 9-5 nu. Ett taktiskt problem till, det är ju att inte se till att Roskov får attackera för mycket. Nu har han fått göra det i två servegame. Han har vunnit båda med 4-1 i två egna servegame. Det gäller att ta ett steg snabbare och själv attackera, även när Roskov servar. Bra spelat utav Gio. Skickligt. 16.
Och sen inte nog med det. Roskov vill ju attackera och gör ju det direkt på serv ibland. Kommer en lång serv så tar han chansen att slå till. Tvärtom här, serv och backhandattack utav Wallner. Ett serv. Serve och får en attack. En poäng till Wallner. Lång serve. Ja, det är bra. 9-11. Så långt är det bra i egna servegame för Wallner. Nu gäller det att hantera Roskopf serve lite bättre. Så inte 11, han får Roskopf to serve. Göra snabba och enkla poäng. Netsorv. Turboll, nätrullare. Svenska turkvoten står sig. Den är högre än den tyska. Första serven från Roskopf som Gio lyfter ut. Men det är 13-12 nu och det är lite närkontakt för Wallner. Nu ska han förvalta sitt sorgen så att han skaffar sig 16-14. 13-0. Varför inte 17-13 kanske någon undrar? Ja, det får finnas någon gräns för kraven också. Stänkande backhand. Det där är någonting Wallner att utveckla. Vi började se det lite grann 92 när han vann OS-guldet. Sedan dess har hans backhandspel blivit mycket, mycket säkrare. Vi är på väg mot 16-14. 15-13 är det nu. 15-13 till Wallner. Det där var ingen stänkande backhand. Det var en liten lugnt slagen backhandloop. Variation är nyckelordet. Det blir 16-14 eller 17-13. Det blir 16-14. Men då har jag fått som jag ville ha det. 4-1 egen serv. Och då har Wallner vänt det där lite hotande underläget inledningsvis. Kan han fortsätta nu att klara Roskopf servar så ska det kunna bli en setseger. Det är svårt att slå backhanden där i den positionen. Lite ur balans. 15-16. Sexton lika. Likstrande spel, lite tur. Och står ut. Mannen i blå skjorta där, före detta president i det tyska bordtennisförbundet, herr Gerd. 17-16 till Wallner. Vi ser den här reprisen. Samtidigt utanför bild är det en ny makalös duell och Wallner vinner den också 18-16. Lite nedslagna miner på den tyska bänken tyckte jag mig se. Undra på det. Backhand ut 19-16. Roskopf servar hanteras mer och mer. Och bättre utav Wallner. Som har 19-16 egen serv. Och normalt sett så ska det vara setseger. Normalt sett.
en lite lurig serv som lurar Roscoff nu till exempel. Sån ja. 2016. Och sen en serv och attack. Så kan det bli 2016. Ja, ah, okej. Okay. Två servar i rad. Snabbt, enkelt. Roscoff vänder bort från bordet. Och nu är tyskarna mycket, mycket illa ute. Vi har 3-1 för Sverige. Vi har Wallner i ledningen 21-16 i denna match som mycket väl kan bli den sista. Ni ser mellan förbundskaptenen och Wallner, Anders Johansson som är svensk massör och också fungerar som lite extra coach ibland. När singelspelet drar igång så får Johansson hoppa in och coacha eftersom det kan vara 3-4 svenska uppe samtidigt. Och inte bara herrarna utan det är damerna också. Vi har ju Magnus Molin med i laget. Men förbundskaptenen Tickan Karlsson har ju valt VM-modellen. På VM han har bara med 4 spelare. Hit ner tog han med 4 också. Molin fick stanna hemma. När Sverige var klart för semifinalen var det en snabb signal. Kom ner Molin. Molin kom ner, fick spela första matchen mot Jugoslavien. Känna på arenan. Känna på atmosfären. Det här är ju Molins EM-debut. Men sedan var det bänken igen. Och inte ens bänken. Han sitter på läktaren Molin. Tillsammans med Peter Nilsson. Som också ska spela singel och dubbel. När det hela drar igång på torsdag och framförallt fredag. Vi drar igång andra set. Wallner servar. Leder 1-0 alltså mot Roscoff. Och vinner Wallner det här setet så är matchen slut. Och Sverige är Europamästare på nytt. Om Wallner vinner alltså. Lång rak serv för Wallner. Ja, vad bra han spelar. Om ni tänker på det så är variationen på servarna väldigt stor. Alltså var han placerar sin serv Wallner. Inte nog att det är långa korta servar. Det är sneda och raka servar. Det är servar som går långt ut på motskanten. Det är servar som dimper ner strax bakom nätet. Etc, etc. Roscoff, 3-2 servar. Servattack. Så vill Roscoff spela. Och vi är tillbaka till det där. Att det gäller att försöka stoppa det med bra servreturer. Det var en bra. Jag väntade Wallner på att bollen skulle komma ut från bordet så han kunde dra den här. Han kan gå in och ta den där, men han väntar dit. Och det är bättre. Ja. 6-3. Roscoff höjde ju sin egen spelkvalitet i andra setet mot Persson. Han förlorade det första, hade då 3 stycken setbollar. Nu måste han göra någonting liknande och det kanske är det vi ser. 7-3, 4-1 i egen serv. Slavit ut mot Roscoff som hade läge. Backhand ut. Det blir bara 2 poäng. Gio aktiv, attackerar, gör det på olika sätt. Mycket bra variation i hans spel nu. Och så är han i kapp. Serven där. Vinner egen serv. 4-1. Och har närkontakt. Det syns så väl när det är stora mästerskap. Wallner och Persson framförallt. Koncentrationen, den är på topp hela tiden. Den är dubbelt så bra som när det är en vanlig elitseriematch. Det är ett skäl
till att de fortfarande tillhör världseliten. 8-9. Timeout begärt utav tyskarna. Roskopf, hoppingivande ledning. 7-3. Har förbytts till underläge. Timeouten är ju en bra ny grej i bordtennisen. Inte minst coachen uppskattar det. Och tickan, han har hela tiden någonting att säga. Som jag ser det så tycker jag nog att förbundskapten Karlsson har blivit bättre och bättre med åren. Han har varit med nu som svensk huvudansvarig i 4 säsonger. Har utvecklats. Han var ju ung när han tog över. Och han har företrädare som har hållit en väldigt hög nivå, som har verkligen fört svensk pingis till en världsposition. Jag tänker på Thomas Berner på 80-talet. Jag tänker på Glenn Öst. Jag tänker på Anders Thunström som jobbar på det internationella förbundet och sitter i Kanada. Och så har vi glömt någon ändå. 10 lika. 10-all. Wagner to serve. Dags för ett litet ryck nu utav Wallner. Så slår han ut som får den. Tur utav Roskopf. Får en blockering, nät och ut. Bra serve. Tur utav Roskopf, men han förmår inte att hålla bollen i spel. Det är 12-11 till Wallner. 2 poäng till. Egen serve. Och du har börjat att knyta till säcken. Ja! Återigen, en strålande servertur av Roskopf. Såg ni den i bild? Jag tror inte det. Det är 12 lika. Han slår in den, Wallner. Raka vägen. Spelkvaliteten är hög. Även om det inte alltid är så mycket spel om bollen. Och titta hur välplacerat saker och ting slås. Serve. Servar precis som serveturer och attacker. 13 lika. I nät utav Roskopf. Blir han stilla stående, då ökar felprocenten. Roskopf alltså. Den där serveturen fastnade på nätkanten. Det är 14 lika. Han har åt underskruvat servet av Roskopf. Så står han ut sin backhand när Gio hittade liksom backhandspelet raka vägen. Gio sätter så mycket fart på bollen så snabbt så att Roskopf blir stilla stående. Han hinner inte röra sig. Går han ut, det är 15 lika, Gio har serven. Jag vill inte påstå att det känns tryggt, men det känns ändå bra. Det skiljer 6 poäng bara till ett nytt EM-guld för svensk vidkommande. Och kan Wallner nu rycka här och skaffa sig till exempel 19-16. Så. Jag tror att Roskopf har gått på 5 servar nu. Där kommer en tursam. Svår slagen serv. Och där har Roskopf lite tur. Att den serven stussar upp så mycket. För det var väl inte meningen från Gios sida. 16 lika. Det kommer en bättre serv. Och så är det backhand nu. Och det går inte att skaffa sig 19-16 nu. För nu leder Roskopf. Ja, han måste ju vinna det här setet. Annars är det slut. Slå till direkt Roskopf. Nu har han greppet på ballen där. Men han paktar sig för det kommer någonting där, ja. 17 lika. En serve till. Ja! 18-17. Gio. Svensk ledning, inte 19-16 men väl 18-17.
Jag tror inte Roskopf har råd med något enda misstag nu. Alltså varje chansning måste gå hem. Och varje attack direkt på serven måste sitta. Annars så tar det här slut. Det där duger inte. Det är 19-17. Wallner är 2 poäng från seger. Sverige 2 poäng från ett EM-guld. Chansning utav Wallner. 19-18. Matchbollar, 2 stycken för Jan-Ove Wallner och för Sverige. Nu är det klart. Nu är det klart. Jan-Ove Wallner vinner 2 raka set. 21-16, 21-18. Sverige har ännu en gång besegrat Tyskland i en EM-final. Sverige har ännu en gång blivit Europamästare i lag. Och segerdansen har börjat. Vilket fantastiskt bordtennislandslag Sverige har. Samma gubbar, men bättre än tidigare. Och nu, inom loppet av 2 månader, först världsmästare i Malaysia och sedan Europamästare här i Bremen i Tyskland. Det är starkt, det har aldrig hänt tidigare. Och Sverige hade en enorm press på sig naturligtvis. Komma hit som världsmästare. Hur många ville slå dem? Alla. Många försökte. Österrike försökte, misslyckades. Ryssland försökte, gick inte. Frankrike, de före detta Europamästarna, försökte. Inte en chans. Danmark, nej då. Jugoslavien, absolut inte. Polen igår, nära. Tyskland idag. Gick inte. Sveriges 13:e Europamästerskap är ett faktum på här sidan.